God morgon. Jag har nog sovit lite för få timmar. Men jag har satt på Anis och Berra reagerar på Bachelor. Och alltså, nej men det är så, de är så jävla sköna. Så nu ska jag starta med att få i med någonting att käka så jag får lite energi. Jag har packat det mesta tror jag, hoppas jag. Jag är så stressad för att jag ska få med mig så mycket grejer och inte glömma någonting helst. Men ja, så att jag ska bara sätta mig och käka någonting. Och så ska jag rengöra min tå för att jag har fått nageltrång. Nej men jag kan inte sätta i tån för det känns som att den är fucking bruten. Alltså, jag vet att jag har haft det i typ en vecka. Har det varit dåligt liksom, jag har inte kunnat böja tån. Men så igår så bara, men jag får fan rensa lite där. Så att jag stack ju ner en så här tandpetare och liksom drog upp lite skit som låg där, som kändes som att det låg där och skavde. Men det kanske låg där och skyddade nageln från att skära in i huden. För att nu är det värre. Det är också så jävla svullet. Så att det är svårt att säga vad som. Det var antagligen dumt gjort av mig igår. Så. Men så att det ska jag göra. Och så ska jag kika lite på detta. Så försöker vi komma iväg vid typ 9 tänker jag. Brukar jag köra en större del av biten. Stanna, käka lunch. Och sen kan jag köra en bit till. Kanske stanna någonstans på vägen och träna. Alternativt köra hela vägen till Västerås. Vi ska till Gurkstaden. Och så träna någonstans där. Och sen checka in på hotellet och sätta mig där. Jag behöver redigera och sådär, så att jag tänker att jag sätter mig där och gör det. Min kompis jobbar idag, så att hon kommer inte förrän vid 19. Så då ska vi dra ut och käka någonstans. Ja, jag får bara hänga med under dagen. Det kommer bli nice, hoppas jag. Jag är taggad på att träffa min kompis i alla fall. Så får vi se hur mycket jag kommer kunna filma under helgen. För att hon vill nog inte vara med på kamera. Så att det är lite stelt att filma sig själv när någon annan sitter bredvid som inte vill vara med. Så att nu ska jag göra mitt yttersta. Ja, då är det dags att bege sig. Jag har så jävla ont i tån just nu. Och jag försökte ta på mig en sko, men alltså det gjorde så ont. Mina lite rymligare skor är ute i bilen, så jag tänker att jag får helt enkelt ta på mig dem när jag kommer ut dit. Kom på nu att jag kanske ska ha med något att sova i. Nu är jag i bilen och jag har fått på mig en annan sko. Den kändes mycket bättre. Det tror jag kommer köra farthållare mestadelen av tiden. Jag kör typ alltid farthållare när jag kör bil. Men ja, så att det kommer nog att gå bra att köra nu ändå. Men det är ju lite, det är så jävla ont att gå. Så, låt oss knäppa en Gam Tropical Pineapple. Har även med mig två till. Det kommer bli en lång resa. Jag kommer ha en lång hemresa. Självklart jag kommer kunna köpa på plats och sådär. Så att det är ju ingen. Ja. Men alltså, jag har ju så jävla mycket hemma. Så att det är lika bra att ta med sig lite. Ja, nu ska jag bara ställa in GPSen. Så tycker jag att vi börjar rulla mot Gurkstaden. Första stoppet, typ om en 2 kilometer hemifrån. Jag insåg att jag tog aldrig mina
alla mina hundratals tabletter i morse. Och det behöver jag göra. Men jag har käkat sockerpillerna nu. De dagarna. För p-pillerna. Så vill jag helst inte ta p-pillet för sent. För jag vill inte få mens. Det minsta lilla den här helgen. Nu får inte jag någon mens med de här p-pillerna. Men man vet aldrig. En dag till med sockerpiller och jag kanske hade fått lite. Alltså, jag har bara kommit till Göteborg och jag känner mig helt... Hallå, eller? Jag har också lyckats köra fel här nu då första gången idag. Inte sista antagligen. Men jag... står nu på en tankstation och ska vända. Jag känner hur jävla kissnödig jag är och hur mycket jag behöver en paus och ont i ryggen. Och jag har bara kommit till Göteborg. Alltså jag har 4 timmar kvar. Ja, vad nice. Så att jag känner väl att på motorvägen igen och sen när det liksom, när jag kommit ut ur Göteborg och det känns lite lugnare så försöker jag köra av på närmaste liksom raststation. Här är nämligen bara liksom tankstation utan bemanning. Så här finns inga toaletter eller något. Så det är planen. Jag håller på att kissa ner mig. Jag får göra lite gymnastik emellanåt så att man inte blir helt förstenad. Och så klippte jag naglarna igår så jag får knappt upp dem. Alltså det är ju lite komik också i att jag körde fel nu. Nu har jag kommit på rätt rutt igen tror jag. Men det stället där jag körde fel, det är det här. Alltså där är typ 4 filer och det är avfarter i avfarterna. Tror att det är 74. Avfart 74 eller 75 kan det vara. Och där är både A och B. Så det är 74 A och 74 B. Och där är bara jätterörigt. Det är när man kör, ni som vet, ni vet. Det är typ Olskroken. Alltså när man kör mot Stockholm eller Oslo. Eller jag tror man svänger mot Olskroken när man svänger av på 74 B. Ja, vad man nu kör av på. Alltså jag... Det slår aldrig fel. Jag kör fel där varenda gång. Jag var så här, jag missar alltid någon jävla avfart i någon. Det är typ en avfart, en avfart, en avfart. Och i varje avfart så är det en avfart. Så att det blir aldrig bra. Alltså folk har så jävla bråttom. Och jag... Man har känt mig lite stressad. Men jag känner att jag har ju liksom inte bråttom. Jag kommer vara framme liksom vid 2:30. Om jag liksom kör konstant. Nu ska jag stanna och äta. Och eventuellt stanna och träna. Eller träna när jag kommer fram. Så att jag kommer ju döda några timmar ändå. Och sen vill jag hinna sätta mig och redigera innan min kompis kommer vid 7:30. Så att... jag ligger ju bara så här och myskör och bara, ja men farthållare på 100 när det är 100 och så alla andra bara kör om och stressar mig. Och jag ligger här och bara, nej men ni, jag tänker inte tillåta er att stressa mig. Jag kommer ligga här och bara, ha det gött. Men jag vill bara skicka lite kärlek och snälla skicka lite kärlek i kommentarerna till... Märta. Alltså, jag blev jätte emotionell här och ni bara, vad fan händer? Det är så här, hon ska till tandläkaren idag. Så hon är ju antagligen, hon skulle lämnas vid 8 eller när det var 28 eller 29. Så hon är väl kanske mitt uppe i... Jag är sövd nu då och håller på att skrapa tandsten och grejer. Och jag känner mig som världens sämsta mamma som inte är där när hon
jag känner, jag mår jättedåligt att jag inte är där med henne. Och framförallt så är jag väl nervös liksom att det ska hända någonting när jag inte är där. Gud, jag börjar gråta nästan bara jag tänker på det. Hon är ändå 12,5 nu och att söva en äldre hund är ju ändå ett, det är ju påfrestande för dem såklart. Så att, det känns lite jobbigt att jag är iväg när detta sker. Men det kommer gå bra. Det kommer gå jättebra. Mamma känner sig, ja, det, framförallt är det jättejobbigt att jag inte är hemma om det skulle vara någonting. Men nu, alltså det är klart att det kommer gå bra, men man är ju, man blir ju nervös liksom att det ska, att hon inte ska vakna eller, ja, att inte få vara där då och säga hej då, det är ju... Det är alldeles för... Så jag var hemma hos dem igår kväll och pussade lite extra på henne innan hon skulle dit. Så att... Nej, nu ska jag tänka på något annat och samla mig. Jag har sagt till mamma att hon ska höra av sig så fort hon vet liksom och... får höra att hon ska hämta henne. Ah, emotional wreck. Vi ses när det är dags att ta en liten kissepaus. Om kanske någon timme. Ah, så skönt. Alltså, jag sa ju att jag inte skulle stanna än på kanske en timme, men nu är klockan 11. Jag känner fortfarande att jag inte är behöver äta. Men jag var så kissnödig så att jag höll på att spricka. Så att jag var tvungen att stanna här nu och gå på toa. Så det har jag gjort. Och jag insåg ju när jag klev ur bilen att jag har två olika skor på mig. Han bara, vad bra. Jag är ju också helt halt så då folk kanske trodde att jag hade gips liksom. Ja, det gör så ont i den här tån. Jag tog inte heller med någon tvätt till den så det kanske jag måste gå till ICA och köpa. För den mår skit. Så nu har jag varit inne och gått på toa och så känner jag att nu kan jag köra en stund till. Och så blir det stopp om kanske en timme då. Så tar vi och käkar lite då. Dagens andra stopp är gjort. Men ja, jag har varit inne och kissat här nu. Klockan är 12:30. Alltså jag blev kissnödig direkt igen. Liksom jag höll på att explodera. Vi är i Götene. Så vi har 2,5 timme kvar. Klockan är 12:30. Jag sa kanske det. Så att jag ska käka min lilla matlåda här nu. Kycklingfärs och ris. Inte så fel. Inte så dumt. Men. Spåret. De här. Geniala. Och bra med att ha färs och ris med sig när man är ute så här. För att man slipper liksom kniv och gaffel och sånt. Jag funderar på vart jag ska träna sen. Stora frågan är väl vart det kan finnas ett bra Nordic Wellness gym. Alltså just nu är jag har kört lite sightseeing här för att jag inte hittade till Rasta. Och jag är verkligen ute på landet. Jag behöver nog ta mig ur det här. Kumla kanske. Kumla kanske har ett bra gym. Okej, den vägen jag kör, det kommer inte vara några förrän... Det här är nog inne i Västerås. Där ligger ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken Nordic Wellness. Så där är ju inga problem att träna.
Där finns ju gott om dem. Så att lite mat nu. Så kör vi vidare. Och så blir träningen när jag är framme i Västerås helt enkelt. Nu håller jag på att kissa ner mig igen. Jag åkte först till ett gym som hette Nordic Wellness City. Och det kunde jag väl räkna ut med röven att det låg mitt inne i stan och att jag inte skulle kunna få en parkering där. Så att istället åkte jag nu till ett annat på Kraftlinjegatan. Nu ska vi bara, jag bara hoppas på att de har bemannat just nu för att jag har inte kollat. Fredag bemannat 11-19. Yes, klockan är 3:30 så att jag ska dra mig in och köra ett pass. Jag håller på att kissa ner mig så jag måste gå nu. Jag är inne. Jag har bara varit här på toa nu och ska köra ett benpass tänker jag. Och det är en del folk så jag ska se hur mycket jag kan filma utan att störa de andra. Men det verkar vara ett relativt stort gym och är väldigt fräscht så att det ska bli kul att testa och se vad de har. Nu ska jag bara sätta upp håret och sätta kameran på stativet så kör vi. Alltså jag är så trött. Jag har inte ätit så bra idag heller. Så att en liten bar nu. Så ska vi dra till hotellet och checka in. För klockan är 4:30. Så jag tänker att vi åker dit, checkar in och sen duschar. Det blev inget underpass. Jag körde 4 övningar så snabbt och lätt under en timme. Men skönt ändå att ha gjort någonting. Och inte bara sitta i bilen hela dagen. Men jag blev så jävla lack där inne med. Jag skulle köra bältskott. Jag tänkte fan vad nice. Det är jättelänge sedan. Jag saknar verkligen den maskinen från Friskis. Så det ska bli kul att gå tillbaka till Friskis nu. Och kunna fortsätta köra den. För nu fick jag ju prova den och bara kände att det här är så bra. Bredvid den var det 5 stycken smittmaskiner. 3 stycken med speglar och 2 utan. Och vid den första där så ställde jag min väska för jag tänkte jag skulle filma. Och den välte lätt så jag ställde den mot maskinen liksom. Tänkte att det finns 4 andra som är lediga. Så att man kanske inte behöver ta just den här då. Kommer det en jävla gubbe eller... Och kan han ha varit typ 40. Och bara, ska du köra här? Jag bara, ja nej. Nej okej. Så började han liksom rodda med. Jag bara så kände att, du är så fucking efterbliven. Vad är ditt problem? Varför kan du inte ta en av de andra? Som är ingen står vid och håller på med någonting. Nej men alltså sånt gör att jag tappar hjärnkällor. Det blir skönt med en dusch. Man känner sig alltid lite äcklig även när man har bara åkt bil liksom. Eller det är som när man flyger. Man känner sig äcklig. Men väldigt bra gym så jag kan rekommendera att åka hit om ni är i Västerås och vill träna på Nordic.
Nu ska jag hitta mitt hotell igen. Kopparbergsvägen 10. Så nu blir det en sån här stressig bilresa igen när jag känner att jag inte har koll på vägarna. För att jag hatar att köra i nya städer. Så. Alltså. Jag är så skakig. Jag gjorde precis det mest pinsamma i mitt liv, tror jag. Jag körde ner i ett parkeringsgarage. När jag står där i backen så inser jag, eller när jag kommer fram till maskinen så bara, okej, jag måste ha mitt betalkort. För jag måste ha ett kort som går att föra in. Jag kan inte bara blippa min telefon. Vilket jag alltid gör. Jag använder aldrig mina kort. Ah, jag får stress. Ja, för så då inser jag att, ja, men vad, vet du vad? Mitt kort ligger där bak i bagageluckan. Så jag måste med en bil som står bakom mig och väntar. Annars hade det väl varit en sak, men han står bakom och väntar. Jag bara springer ut där, öppnar luckan, tar ut min väska och rotar fram kortet. Men alltså, jag skäms ihjäl. Och jag inser nu när jag kör ner här i detta garaget att jag tror att jag har bott på detta hotellet tidigare. När vi hade, ja, vi hade ju teamträff i Västerås då när vi träffade Anna Stålnacke. Det var då vi bodde här. Ja, alltså jag skäms så mycket. Nu ska jag försöka få med mig så mycket som möjligt. Gå upp till hotellet. Checka in. Och sen eventuellt gå ner en runda till och hämta resten av mina grejer. Slipper de ligga här nere. Jag måste också kolla vad det var för p-avgift här. Alltså, den här hissen skrämmer mig. Oh, wow. Vad trevligt. Här har vi det. Ett litet bord. En liten fåtölj. Och lite utsikt här till och med. Och så en nice säng. TV. Och så ska vi kika in badrummet. Visst, var trångt. Då. Fräscht. Åh, de har ju till och med shampoo och balsam. Fan vad trevligt. Åh. Så nu tänker jag att jag måste gå ner och hämta de sista grejerna. För jag har alla mina kläder och det där nere i bilen. Så blir det till att duscha sen och lägga sig i sängen en stund och redigera eller sätta sig vid skrivbordet. Men det här blir väl jättebra. Vi bara väntar in att min kompis kommer och så ska vi väl ha en myskväll sen med lite käk och se vart vi ska dra. Tydligen var fanns det restaurang upp på 24:e våning på det här hotellet, så att det kan ju eventuellt bli en sväng dit kanske. Jag har duschat. Det var dock ganska knapert. Men hallå, vad ljust. Knapert med balsam. Så vi får se. Jag har ju bara en kammare med mig, så att jag kanske skulle kört mitt eget shampoo och balsam egentligen, som jag vet passar mitt hår. Men. Jag får väl låta det torka innan jag försöker kamma igenom det, för det
mår ju inte så bra av att borstas när det är blött egentligen. Jag somnade inte förrän typ vid 1:15 kanske igår kväll. Och skulle köra sådana här, vet, curls. Alltså så en... Klockan är 7:15. Hon kommer med tåget vid 10:50. Så frågan är nu om jag hinner liksom gå och möta upp henne. Det hade ju varit trevligt. Jag måste ju i alla fall gå ner till lobbyn och möta upp henne. För annars kommer hon inte upp hit. För man kan inte åka hissen utan kort. Så... jag behöver klä på mig och gå på toaletten. Och så tänker jag att jag ska blåsa håret lite grann. Och sen... se om jag hinner platta det nu eller om jag... jag får nog kanske göra det i kväll efter vi har ätit. Det känns som att det kommer bli väldigt stressigt annars. Så jag behöver väl klä på mig lite kläder. Klockan är 7 precis nu. Jag sitter och plattar håret. Så himla trevligt sitta så här i sängen och använda kameran som spegel. Men helt ärligt, alltså det låg en hårblås inne på toaletten. Men jag hittade inget uttag inne på toan, så att det blev ju till att använda den här ute med utan spegel. Jag tänker att jag bara ska platta igenom det lite snabbt. Inte liksom helt färdigt. Och sen ska jag börja gå. Tänker att jag kan möta henne på vägen. Jag hinner inte gå hela vägen till stationen innan hon är framme, men kan gå en bit i alla fall. Och nu är jag så hungrig så att jag håller på att dö. Jag tänkte jag skulle gå till ICA här uppe innan. Ligger i samma hus tror jag. Men jag pallade inte. Jag mådde så dåligt. Och det var väl för att jag är hungrig liksom. Men ja. Så att jag tänker att jag går och möter henne. Och så ska vi gå tillbaka hit bara och lämna hennes grejer. Och sen går vi ut någonstans och käkar. Vi får se vad det blir för mat. Men det ska bli så mysigt och så kul att träffa henne. Och vi ska ju spendera kvällen idag och sen hela morgondagen ihop. Och då ska vi dock på tävling och sådär, men det kommer bli så mysigt. Ja, jag har hittat tågstationen i alla fall, så nu ska jag bara hitta min kompis. Fint. Det var ändå. Vi är tillbaka på hotellet och min kompis in och tar en dusch och nu blir det bara, alltså det var så god mat. Alltså lite blandade olika spett, grönsak, kyckling, nöt och calamares, klyftpotatis, tzatziki, alltså så att nu är man mätt, god. Och nu blir det bara lite tv-tittande eller någon film, jag vet inte vad vi ska kika på ikväll. Och sen vi är upp till tävling imorgon. Så spännande. Så att jag tackar för att ni hängde med mig idag, för att jag tror att det är ganska lång video redan. Så att vi ses igen imorgon med en ny video. Puss och kram, ta hand om er.